Ein vanligur mannamorgon, men nokkurst avfatt. Nu har jag förbrussat mig. Og klokkan gongur. Leo, men du vill slå inte åt bröstna. Kvart så, kan du känna lika mycket? Nei, det kan det ikke, tog så henter detta. Ja, det har jag gjort. Är det fotbär? Är det snarljåse? Är det stötteskott? Är det lite andros? Nei, det CO2-maveren som kommen. Og sjådaren Josef flyr han fram vid pappanon og iver til bævelse. Og så skal snatjas fyr til heita vattnen. Erst du alene under brusene, så bruker du alt under på olje. Og det skier omkvarvet. Låt dig tusen tvejmöven. Tack för CO2-möven. En affär hever CO2-maveren bjerga heimenon, men den lengt etter mal. Kjære nekna CO2-mannafilm og vitja CO2.fo.